jag vet. Jag sitter i bilen ännu en gång. Men jag sitter här med lite packning. Det är tredje lasset själv idag. Men det går undan. Nu är det inte jättemycket kvar i lägenheten. Jag har inte filmat någon flytt eftersom det har varit bara att bära och flytta, packa. Och jag har inte haft tid helt enkelt. Men, välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Vad roligt att ni tittar. Jag tänkte att jag skulle kunna filma det rum som vi har flyttat in i Fittby. Men som sagt, jag sitter i bilen och är på väg dit med lite mera grejer. Så att jag kommer tillbaka snart. Jonte är på tomten tillsammans med Filip, vår blivande granne, och gräver avlopp. Så det är därför jag kör det här små tramset på slutet själv. Och inga problem helt enkelt. Men ja, det är lördag eftermiddag. Eller eftermiddag, det är typ kväll, klockan är 4:45. Så att jag tänker att det här blir sista lasset för idag. Imorgon så ska jag ta det absolut sista, och på måndag ska jag och pappa städa lägenheten medan jag inte fixar på tomten. Och sen så lämnar vi över nycklarna på torsdag. Vi lämnar in nycklarna på någon sån här kontor på torsdag, men hon som flyttar in flyttar inte in förrän på fredag. Då får hon gå dit och hämta nycklarna helt enkelt. Ja! Och det är tisdagen, veckan före husleverans. Alltså det är en vecka kvar tills huset kommer. Jag inte fick besked om att takstolarna ska komma imorgon onsdag. Så att han är där och fixar i ordning så att de får plats på tomten. Jag ska leverera lite mat till honom. Han ska få en kebabrulle. Så man kan bara äta lite fort och sen fixa med det han gör. Men alltså, hur fort går det inte? Lägenheten är städad och klar. Jag har inte filmat den. Jag kanske hinner filma någonting. Om jag hinner det så klickar jag in det. Ni ser, bilen är fortfarande full med grejer. För att vi har haft så mycket som vi inte ens orkat plocka ur sakerna när vi kommit hem på kvällen. Alltså det har varit så sjukt mycket den här påsken. Men det är värt det. Så att förhoppningsvis så flyttar vi in i början av juni. Och då är det här tusen gånger värt. Hej på er, och det blir sista filmningen i den här lägenheten. För nu är den tom. Den är färdigstädad. Och jag ska lämna in nycklarna imorgon bitti. Jag tänker att ni får se hur det ser ut så här tom, och sen så säger vi hej då lägenheten, så hoppas vi på att de nya trivs och att vi trivs på vårt nya ställe. Just nu bor vi hos mamma, men snart har vi vårt hus. Men vi kör en titt på lägenheten så...
ni ser. Så bor vi här i ett rum och en liten hall, om man säger. I hallen har jag då gjort i ordning i nagelstudio. Tiden finns att boka om man är intresserad av det. Och där på den Instagramen heter jag så här, besnagelfix. Bara gå in och skriva till mig om du är intresserad. Men ja, så bor vi för tillfället då i cirka 7 veckor. Men det blir mysigt. Jag har en fin utsikt här. Här har vi den fina utsikten. Där har vi Jonte och Alice som spelar fotboll. Där borta har vi Nova, hund nummer 2. Och i det röda huset bor då mamma, Henke och lillebror. Ja, så ser det ut med utsikten. Och alla mina buskar. Men med det sagt så tänkte jag att jag tackar för den här videon och hoppas att ni gillar det ni ser och att vi syns i nästa video. Så får ni ha det så bra tills.